Jag vaknade för... Alltså jag har suttit här rätt så länge. Jag har hållit på med lite med YouTube och nu sitter jag och spelar. Men idag så ska jag till lekplats med Louise och sen ska det komma en ny personal som jag ska börja vara med. Di, alltså hon ska inte vara med mig. Hon ska stå och prata med Louise. Så att idag så behöver jag inte typ tänka på att prata med henne eller så här, utan vi kommer ta det här försiktigt och så här, sa Louise. Så att jag litar på henne. Men det är lite fjärilar i magen. Och ja, först får vi ju se om jag kommer till jobbet. Igår kom jag inte alls till jobbet för taxin. Så jag hoppas verkligen det funkar idag. Jag tycker bara det är jobbigt när det blir så här. Men vi ska väl försöka att den här vloggen inte handlar så mycket om taxi. För just nu är det rätt uttråkat de vloggarna, tycker jag. Det har varit liksom varenda vlogg har handlat om taxi. Så vi försöker att det inte handlar om det. Nu så har jag kommit till jobbet och det gick så där med taxin. Men du kom ju hit. Du grät inte. Det är ju positivt. Eller hur? Ja, men det såg inte kaoset innan jag hoppade in i taxin. Nej, men det vet ju inte jag. Ringde Maria dig? Ja, ringde till Åsa. Som sen pratade med Maria och sa att du var på väg. Ja. Och sa att jag pratade med Helene. Ja. Det var därför du inte skickade någonting, så jag bara, ja. Så. Ja, för att jag kan inte göra det samtidigt som jag pratar. Nej, det känns svårt. Jag tror inte det gör det. Mm. Men vad skulle vi göra? Pyssla. Om du vill. Ja, men vi kan titta på lite mer alla egna stavpyssel då. Får du med dig kameran? Mm. Gott. Vet du en sak? Jag vill ha en sån här jättestor squishmallow. Ja. En sån Big Bauta. En sån Big Bauta? Mm. Hej. Nu så ska jag ha färgkläder på mig. För vi ska måla med målarfärg och vi ska måla pusselbitar. Som vi sen ska göra till ett hjärta. Eller någonting. Vadå måla två gånger? Vill du ha handske på det eller? Nej. Och du... Det här. Ja. Kanske vi får göra så med. Jo, för att första gången kanske det inte blir riktigt den rosa, utan då kanske man får måla en gång till sen. Vad är det här? Ja, men jag ska vara i detta rummet. Mm. Men hallå, det är mitt hår. Ja, ah, ska du ha färg i det eller? Nej, men du får inte ta väck topsarna. Nej, men ska du ha färg i det? Nej. Nej. Men då får du sätta en till tofs. Ja, men jag ska det. Nej, men vilken sida ska jag måla? Det spelar ingen roll. Båda. Nej, det är bäst på en. Den här kanske. Är vi säkra på att den här färgen är bra? Nej, för den känns inte så bra. Det känns som på den där luftballongen. Att det aldrig kommer torka. Ja, det känns det så. Mm. Oh no. Men Louise, när ska vi åka? 10. Nej, det. Efter maten. Mm. Så äta först. Ja. Vet du en sak? Det är fjärilar i min mage. Varför är det bra? Det är bra. Det betyder att jag är lite rädd. Ja, lite nervös. Vill du ska sätta en timmestock? Mm. Okej. Är det längre? Mm. Hela. Mm. Sen är det en pipa, är det avslutning? Ja, sen är det ett. Sätter vi den en gång till när du ska vara klar. Mm. Och sen efter det? Ska vi äta, tror jag. Och sen åka. Mm. Är det direkt efter maten? Mm. Du vet inte om jag ringer då. Nej. Tänk om det inte funkar. Jag bara sabba alltihopa. Men vad är det du ska sabba? Vet inte, att hur ska du sabba? Att kunna vara med henne eller någonting. Och jag vill bara att det ska funka. Mm. Nu så har jag ätit. Och nu så har jag. Ja,
Och sen så typ, alltså jag spelade ju först och sen så har jag ätit och sen fick jag sitta en liten stund med iPaden. Och nu så ska vi gå till bilen och så ska vi typ åka till Galvaet och leka på lekplats och träffa hon nya personalen. Jag är lite rädd, men det ska ju bli kul med lekplats i alla fall. Nu så har vi kommit fram. Så det är så sjukt. Vad är det? Men vadå, du sa att hon skulle komma när vi var. Ja, hon kanske kom 3 sekunder före oss. Hon har lite närmare var vi där. Så jag ska hoppa. Ska du åka och bajsa stället? Nej. Nej, säker. Vi ska inte gå och leka på lekplatsen då. Vi gör det tillsammans. Hon kommer inte säga någonting. Hon kommer inte säga någonting. Inte till dig i alla fall. Kom igen nu. Vad ska du göra först då? Ska vi klättra på klätterställningen först? Eller vill du åka linbana? Jag vet inte. Jag vet ärligt inte. Klätterställningen kanske? Så kan du klättra och sitta där en liten stund om du vill. Jag kan ha din kamera om du bara vill klättra. Eller vill du vlogga? Vill du vlogga någonting nu? Får du vlogga någonting nu? Jag såg ingenting. Jag bara, fan, är helt svart där. Vill du vlogga nu? Eller ska vi kanske vlogga efteråt? Alltså, jag vet inte. Jag, vill jag tänker för att det blir kanske lite mycket att tänka på. Både vlogg och allting annat nu. Så kan du säga, berätta sen. Nu så har jag kommit hem från jobbet och sist ni såg mig satt jag ju i bilen och vågade inte gå ut. För jag skulle träffa hon, den nya personalen. Men jag tänker att jag kan berätta hur det gick. Sen kanske det är några av er som tänker att oj, det där var väl inte så bra gjort. Alltså jag kan säga att Louise tyckte att det var jättebra i alla fall. Men vi kom dit och då var hon där redan och då blev jag jätterädd och vågade inte hoppa ut från bilen. För men det är ju ändå en ny människa. Jag visste att jag inte behövde prata med henne. Men ändå blev jag rädd. Men jag och Louise, vi går till lekplatsen då. Hon håller mig i handen. Och vi kommer till lekplatsen. Och då springer jag iväg till klätterställningen. Och klättrar upp. Och sen så typ gömmer jag mig i klätterställningen och tjuvtittar lite mellan typ springorna. Men sen började jag faktiskt våga att typ så här klättra runt lite på klätterställningen och liksom ja, men klättra runt lite och leka lite. Jag vågade inte jättemycket men jag vågade lite. Och jag ville jättegärna gå till gungorna och linbanan. Men det vågade jag inte. Utan jag satt där och försökte liksom bara. Men jag kan i alla fall gå bort dit. Men det gick inte. Jag vågade inte. Men ja, jag lyckades ändå leka lite. Och Louise stod och pratade med hon nya personalen i alla fall. Så det var typ det som hände. Och sen gick hon och då kom Louise bort till mig. Och då åkte vi från lekplatsen till Patricks Hill och sen så pratade vi jättemycket om hur det kändes både i bilen och sen när vi kom till jobbet. För när vi kom till jobbet så var det nästan att bara åka hem igen utan vi hann prata lite om hur det kändes och att vi ska göra detta igen på fredag och då ska vi ha picknick så jag tänkte vlogga den dagen. Vi ska ha picknick så då vill man vlogga. Nej, men jag tänkte vlogga och se om jag kanske i alla fall kunde filma lite mer. På lekplatsen vågade jag inte filma någonting nu. Så att det var typ så det var. Men det känns ändå okej. Jag tycker hon ser snäll ut. Jag tycker hon låter snäll för jag hörde henne lite så här. Så vi får väl se. Men Louise sa det att vi kommer ta det här lugnt och försiktigt. Och det kommer inte vara så här att nu ska vi göra det så här liksom bråttom utan vi tar det i min takt. Så det känns skönt. Nu går vi ner och spelar spel istället.
Jag vet inte vad jag vill spela. Ubongo. Loppis. Ubongo. Det är alltid kul. Ubongo. Men jag kan inte ens plocka mina egna nu. Nu så hade vi spelat spel och det gick bra. Jag vann. Men nu skulle de börja med maten lite och sånt. Så att jag satte mig vid datorn och spelade robot. Nu så har jag ätit och nu skulle jag snart i badet. Jag fick spela en liten stund till. Sen skulle jag bada. Och kameran håller på att dö. Och jag tänkte lägga över från kameran till datorn. Så jag kan redigera det. Så jag tänker faktiskt att jag avslutar nu. För att ja, jag ska bara i badet. Och sen ska jag sova. Så det kommer inte hända så mycket mer idag. Men nu har jag fått vara med. Hur det är lite. När jag ska börja vara med ny personal. Så att ni har fått se lite av det. Inte så mycket. Ni kan följa med på fredag igen när vi ska ha picknick ute. Men ja, det var allt för denna vloggen. Ni får jättegärna klicka på tummen upp. Kommentera gärna om ni har haft ny personal och hur ni gör för att lära känna nya människor. Det hade varit kul att veta. Dela och prenumerera så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!